Ja, i den här filmen kommer jag prata om försurning. Och försurning är ett miljöproblem som drabbar både marken, sjöarna och haven. Lite bakgrund till försurning. Vad är försurning för någonting och vad innebär det egentligen? Jo, det är nämligen så att det har tillkommit flera vätejoner i marken, i sjöarna eller i haven när det har blivit försurat. Och det vet ju ni att när det är mycket vätejoner så blir det surt. Så att när det kommer till väldigt mycket vätejoner så blir det, sjunker pH-värdet och det blir försurat helt enkelt. Och det här med försurning är ett miljöproblem som uppmärksammades först faktiskt i Sverige, senare hälften av 1900-talet. Det var en man som hette Svante Odén som först uppmärksammade det här. Han skrev en artikel i DN 1967, ni ser ett litet utklipp från den där till höger, bilden till höger. Och det var alltså han som uppmärksammade att vi hade ett allvarligt miljöproblem i Sverige i och med den här försurningen. Mm. Det som har hänt sedan dess är faktiskt väldigt positivt. För de senaste årtiondena har försurningen av marken och av sjöarna minskat i Sverige jättemycket. Så man har nästan inget försurningsproblem längre i Sverige. Däremot så har försurningen av världshaven ökat, så att det finns fortfarande ett försurningsproblem i världen, men just sjöarnas försurning som var ett väldigt stort problem på 1900-talet och markens försurning, den är faktiskt är nästan borta, det miljöproblemet. Det är positivt. Ja, vad finns det nu för orsaker till försurning? Framförallt så är det utsläpp av sura föroreningar, luftföroreningar, svaveloxider och kväveoxider, två sådana här föroreningar som man pratar om när man pratar om försurningsproblematik. Och svaveloxider kommer när man bränner stenkol och olja, även utsläppen från pappersbruk, och i Sverige har vi ju haft mycket pappersbruk genom historien. Vi har ganska mycket problem med utsläpp av svaveloxider därifrån. Kväveoxiderna istället kommer från all typ av förbränning, och då är ju biltrafiken såklart och trafiken på sjön stora bidragande orsaker till det här. Så att utsläppen av svaveloxider och kväveoxider är absolut det största orsaken till försurning av sjöar och mark. Och det som man kanske inte visste från början, men man vet nu och ändå vet ganska länge, är att de här försurade luftföroreningarna, de transporteras ju långa sträckor via luften. Så det kan vara ett utsläpp som sker någonstans i världen och så transporteras de här utsläppen, luftföroreningarna, till exempel vidare upp till oss i Sverige och drabbar oss. Och det här var faktiskt någonting som den här Svante Odén uppmärksammade. Just att även om vi här i Sverige försöker dra ner på våra utsläpp så är inte det den enda hjälpen. Utan man måste även se över det globalt hur man har det med luftföroreningar och utsläppen globalt sett. En annan orsak till försurningen är vårt skogsbruk. Och i Sverige har vi ju mycket skog och ett stort skogsbruk. Jag ska prata lite mer om det senare. Men skogsbruket bidrar också till försurning till viss del. Hur blir det nu försurat? Är frågan. Vi har en liten bild här. Det står på engelska, men det förstår ni nog, jag pratar ju till. Men först så kommer de här utsläppen helt enkelt vid olika förbränningstillfällen här. Så svavel och kväveoxider hamnar upp i luften här. Även lite koldioxid här ser ni. Är med i det här. Det hamnar upp i luften och åker vidare till molnen. I molnen här så kommer de här
Kväveoxiderna och svaveloxiderna förvandlas till svavelsyra och salpetersyra, som i sin tur kommer att blandas med regnet eller med snön och regna och snöa ner på marken. Så syrorna här, svavelsyra och salpetersyra, kommer regna och snöa ner på marken. Och då kommer ju marken att sköna där det regnar och snöar ner. Det kommer drabbas av de här syrorna och det kommer försuras helt enkelt. Så det är så det går till när det blir försurat i mark och i sjöar. För sjöarnas del så är det också när det har snöat en massa snö som innehåller de här svavelsyra och salpetersyrorna. Och sen så framåt våren när snön ska smälta så rinner det ju massor av vatten ner i sjön, alltså smältvattnet från snön. Och då brukar det komma som liksom väldigt mycket av syrorna ner i sjön samtidigt, vilket blir extra allvarligt. Då sjunker pH-värdet extra mycket vid ett och samma tillfälle, och det brukar djuren och växterna i sjöarna ha svårt att klara av. Så att det är inte bara själva när det regnar ner i sjön eller sådär som det blir försurat, utan även när smältvatten och så hamnar i sjön. Sen hade vi det här med skogsbruk också. Vi har mycket skog i Sverige och vi har ökat vår produktion och vår användning av biobränslen, vilket man tycker är väldigt bra ur ett klimatsynpunkt, alltså för att man inte vill bidra till global uppvärmning. Men det har vissa nackdelar när det kommer till just försurningen. För det är nämligen så att när man odlar biobränslen så odlar man upp skog som man sen hugger ner och bränner. Och det är det som är själva biobränslet. Så man eldar den här veden helt enkelt. Men när man gör det så gör man också så att man tar bort olika basgörande ämnen. I de här träden finns det basiska ämnen som skogen liksom behöver. Marken behöver den egentligen för att kunna bli mer basisk. Och då jämna ut den här syrabasnivån. Men när man odlar och tar det här biobränslet så plockar man ju bort de här basgörande ämnena från skogen. Vilket gör att det finns inte så mycket kvar som kommer att hjälpa till att göra marken mer basisk. Det försöker man nu hitta åtgärder mot. Och en av grejerna man håller på att försöka med är att när man har eldat biobränslet så blir det ju aska över. Och i den här askan finns de här basgörande ämnena kvar. Så då gör man lite försök med att försöka sprida tillbaka den här askan i skogen och se om det kommer hjälpa till att minska försurningen. Vad får försurningen för konsekvenser är också intressant att ta reda på. Och det är lite olika saker. En av grejerna som försurningen gör, det sura regnet då, framförallt, det är att det angriper olika statyer och byggnadsdetaljer och sånt. Och helt enkelt så det vittrar bort, säger man. Man vittrar sönder olika de här statyerna. Det betyder att det liksom löser upp statyn helt enkelt. Så att viktiga monument och sånt som har värden. Man skulle kunna säga att det nästan fräts sönder av det sura nedfallet helt enkelt. Men det heter att det vittrar sönder. En annan sak som händer när marken och vattnet blir surt, och framförallt i marken då, när det blir surt, är att aluminium som finns i marken, det liksom frigörs och åker ut med vattnet ut i sjöarna till exempel, och det här drabbar djuren som bor där i sjöarna och i marken för den delen också. För många, det blir nämligen så att växter dör, djur dör av att det blir försurat. Men de kanske inte dör av det sura i sig, utan
Vissa gör det, men det kan finnas andra sätt som det liksom, de inte klarar av det här sura. Och en av sakerna är att det frigörs aluminium som gör att djuren inte klarar sig, helt enkelt. Mm. Och det blir konsekvenser för hela ekosystem när det blir försurat. Ni ser på den här bilden här till höger, så är det en skala här, pH 7, pH 6, pH 5, pH 4. Och i sjöarna så har du, om man kollar tillbaka ända till istiden, efter istiden, då var det pH 7 ungefär i sjöarna. Men sen har det ju sjunkit med tiden. Och pH-värdet har sen sjunkit ända ner mot pH 5 och under pH 5 i vissa fall när det har varit som värst. Och då kan man se här att det är många djur helt enkelt här då, som, och växter för den delen, som inte klarar så surt vatten att leva i. Många fiskar till exempel gör inte det. De mår både dåligt, vissa då av det sura eller av aluminiumet. Och så. Sen är det vissa fiskar som till exempel ålen som klarar väldigt surt här. Vitmossa är en växt som också klarar väldigt sura förhållanden. Det får helt klart får konsekvenser för hela ekosystemet, och det beror ju då på att om någon av de här djuren börjar dö ut, då om till exempel säger vi en kräfta här börjar dö ut, så den fisken som äter kräftan får ju mycket mindre mat, och då klarar sig inte den heller. Såklart, om det är någon växt som är viktig föda åt någon, något djur, om det växten dör ut, så kommer ju djuret i sin tur sen också. Det är så det funkar i näringskedjan. Så sammanfattningsvis kan man säga att konsekvensen av försurning är att olika statyer och byggnadsdetaljer vittrar sönder. Och djur och växter får svårt att överleva när det blir väldigt surt. Det blir konsekvenser i hela ekosystem på grund av det här, såklart. Vad gör man nu åt försurningen? Vad finns det för åtgärder? Och då har jag delat upp det här lite i vad man kan göra på kort sikt och på lång sikt. Och här, den första jag har valt ut här är att åtgärd för kort sikt är att man kalkar. Och det är med på bilden här nere. Då åker man med några helikoptrar över vattendragen. Och så släpper man helt enkelt ut massor av kalk i vattnet. Och kalk är basiskt. Vilket gör då att man neutraliserar vattnet så att det blir mindre surt. Det finns fördelar med det här. Det är att det ganska snabbt neutraliserar pH-värdet. Det blir alltså mindre surt väldigt snabbt. Och djur och växterna kan då i bästa fall återhämta sig. Och det har man sett att de gör ganska bra när man kalkar också. Och kalkning är någonting som man har gjort ganska mycket i Sveriges sjöar. Eller väldigt mycket faktiskt. Nackdelar, det är inte så hållbart, det håller inte så länge. Man måste kalka om efter ett tag, för att om det fortsätter att regna ner surt regn så blir det surt igen, och då måste man kalka igen och sådär. Och det är ju naturligtvis också dyrt att hålla på så vis. Lite mer långsiktigt tänk kring åtgärder är ju att minska på de här utsläppen av kväveoxider och svaveloxider. Och både att man gör det lokalt, alltså om vi är här i Sverige så behöver man minska på det här i Sverige. Men även globalt. Vi pratade ju i början om det här att luftföroreningar sprids långa vägar. Eller det transporteras långa vägar runt vårt jordklot. Så att man behöver också ha åtgärder kring globalt. Så att man minskar utsläppen överallt. Inte bara här i Sverige där vi har försurningsproblematik. Fördelar med att göra det här är ju att det blir mycket mer hållbart på längre sikt än att kalka då. Eftersom man går åt själva grundproblemet som är utsläppen. Och nackdelar med det kan ju vara då till exempel att det är rätt svårt att samarbeta globalt. Man har sett att det finns då länder som släpper ut ganska mycket, men de har själva inte problem med försurning, för deras berggrund är mer basisk än vad vi har här i Sverige från början. Så de får inte försurningsproblem själva och ser inte då
samma, eller ser inte någon anledning riktigt till att dra ner på utsläppen för att hjälpa oss upp i Skandinavien som har väldigt en berggrund som inte är så basisk. Därför får vi mer försurningsproblematik här. Så det är svårt att samarbeta kring sådana här frågor. Och det är ju såklart en nackdel. En annan långsiktig lösning är att förändra skogsbruket. Och jag pratade ju lite om att man försökte förändra det på så vis att man vill lägga tillbaka askan för att få tillbaka de mer basiska ämnena i jorden och sådär. Och det är ändå så att man måste tänka kring hur man bedriver skogsbruk. För skogen är viktig för Sverige. Och till exempel då använder sig av biobränsle ser man ju bra ur. Det är många fördelar att använda biobränsle. Men en nackdel är att det blir lite mer försurning. Och då får man ju försöka komma åt det på något sätt. Och se om man kan göra någonting. En fördel med att komma på bra åtgärder i skogsbruket är att det blir hållbart på längre sikt. Om man gör det. Men nackdelen kan ju bli då att det är dyrt för att vi vill. Vi har mycket skog och vill använda oss av skogen på ett bra sätt här i Sverige. Men det är klart att det blir dyrt att hålla på att lägga tillbaka askan och sånt. Och en nackdel skulle ju vara då om man minskar användning av biobränsle. Det är en stor nackdel eftersom biobränsle har många positiva egenskaper också. Mm, så här har vi några åtgärder som man kan vidta för att minska på försurningen. Jag sa också i början att sjö- och markförsurningen är inte ett jättestort problem längre i Sverige. Utan vi har kommit åt det genom att göra olika av de här åtgärderna som jag pratade om på förra sidan. Det som vi har kvar i, här på jorden och jobbar med är havsförsurningen. För det har man sett är ett större problem nu. 70% av jordens yta består av hav. Och haven börjar nu försuras ganska rejält och det blir problem. Och man har sett det här sedan industrialiseringens början. Ni läser om det på SO:n och just när världen industrialiserades så börjar man ju släppa ut mera utsläpp. Och det här har påverkat haven. Mm. Det är nämligen så att när man släpper ut koldioxid så kommer det här koldioxidet att lösa sig i vattnet och bilda kolsyra. Och en väldigt stor mängd av den koldioxiden som vi släpper ut i atmosfären löser sig i vattnet och bildar kolsyra. Och kolsyra är ju surt och då kommer man att sänka pH-värdet. Och viktigt här är ju att se, det är just koldioxiden och inte den här svavel- och kväveoxiderna som är problemet. För att utsläpp av svavel och kväveoxider, de är så pass små. Om man tänker till hur mycket vatten det finns i haven och sådär. Så koldioxiden däremot är sådana enorma utsläpp av och när det löser sig i haven så blir det stora problem. Konsekvenserna blir ju att det drabbar djuren och växterna i havet helt enkelt. Och framförallt så är det de organismer som har skal som är svårt att överleva. För skal består av kalk och kalk är basiskt. Och blir det då surt, då vet ju ni att surt tar ut basiskt. Vilket gör att de här organismerna kommer inte kunna och göra skal helt enkelt lika bra. Och då klarar de sig inte lika bra som innan. Och några djur som drabbas är olika snäckor men också koraller som vi ser här på bilden. Så jordens korallrev är verkligen i fara på grund av den här havsförsurningen. Och vad finns det för åtgärder till det här? Ja, det bästa är ju om man går på grundproblemet. Och det är att minska koldioxidutsläppet. Det är väl egentligen det enda som skulle funka. Vi kan inte kalka. Det är alldeles för stora vattenmängder. Det skulle aldrig funka att kalka det. Det funkar bara i en liten sjö. Och några andra saker funkar inte heller. Utan man måste gå på grundproblemet helt enkelt. Minska koldioxidutsläppet. Bra. Det var allt som jag hade för den här gången. Nu får du göra filmkollen.
Länk finns under filmen.